Hur blir en art rödlistad? Rödlistning handlar om att bedöma arters risk att dö ut, i vårt fall från Sverige. Både vanliga arter som minskar och mycket ovanliga arter som har en stabil population kan ha en förhöjd utdöende risk. För att arter ska kunna bedömas enligt samma system finns 5 kriterier vilka avgör vilken kategori de hamnar i. En art kan bedömas på mer än ett kriterium. Oftast handlar det om populationsminskning. Bedömningsprocessen för om en art blir rödlistad börjar med att ett antal expertkommittéer utgår från ett urval av alla arter. I kategorin ej bedömd, NE, hamnar arter som ännu inte bedömts. I kategorin ej tillämplig, NA, hamnar arter som inte är inhemska, arter med oklart släktskap eller som är tillfälliga besökare. Expertkommittéerna analyserar urvalet. Arter som inte uppfyller något av kriterierna får rödlistebedömningen livskraftig, det vill säga de hamnar i kategorin LC. Resterande arter blir rödlistade. En del arter hamnar i kategorin kunskapsbrist, DD, det vill säga de skulle kunna hamna i vilken kategori som helst, men i dagsläget saknas kunskap. De arter som uppfyller kriterierna för nära hotad, NT, sårbar, VU, starkt hotad, EN, akut hotad, CR eller nationellt utdöd, RE, är alla rödlistade. De arter som kategoriseras som VU, EN eller CR är hotade. Förkortningarna bygger på de engelska namnen, till exempel VU som är vulnerable. Under arbetet med 2020 års rödlista har tillstånd och trender bedömts för 21 740 arter. Resultaten visar att läget är tufft för många av Sveriges arter.